Viktigaste platsen. Varje paus. Finns inte varje man gör överallt. Ja, det är bra bara. Vänta på att du får släppa trycket. Titta på hönst. Ja. Markus gör sig redo. Solskydd. Det här behövs idag. Var är det typ 20? Nu går det närmare 30 grader. Och var är vi? Grande. Grande. Tyskland i alla fall. Tietääkö Kari missä ollaan? Lämpötila. Ei kun missä ollaan, mikä paikka? Saksa.